Här så blir det ett individuellt svar om man antar att personen väger 80 kg och man består av 65% procent vatten så ifrån frågan hur många kilogram vatten består man av då? Det jag gör först är att jag omvandlar den här procentsatsen 65% procent, till ett decimaltal tillsammans med 0,65 Sedan så tar ni eran vikt och jag här tar 80kg Multiplicerat med 0,65 är lika med... Och så beräknar man det. 80 multiplicerat med 0,65 är lika med... Oj! Nu står det 580 där, det ska stå 80. Multiplicerat med 0,65 Det blir 52. Så svarar 52 kg vatten Sådär! Väger man mindre så blir mängden vatten mindre. Väger man mer så blir mängden vatten större.